Jätteroligt. Jag och Maria har inte bara fått göra det här att planera den här konferensen tillsammans i år, utan vi har också haft ett annat väldigt roligt uppdrag ihop. Inte bara vi i och för sig, men vi har suttit med i juryn till MTMs pris, Läsguldet. Och nu, kära konferensdeltagare, så blir det glamour här, för nu blir det prisutdelning. Ursäkta, prisutdelning. Jag blev så exalterad så jag kunde inte säga det. Prisutdelning för Läsguldet. Maria, ta över så ska jag se till att våra pristagare får komma i bild. Ja, nu är det dags för prisutdelning. Det är så roligt att få göra det här inslaget i konferensen. För i år är det tredje året som Läsguldet delas ut. Läsguldet är MTMs pris för tillgänglig läsning och det uppmärksammar personer, organisationer eller institutioner som på ett kreativt, inspirerande och inkluderande sätt skapar möjlighet för personer med syn- eller läsnedsättning att läsa på sina villkor. Och prissumman är på 25 000 kronor och de ska användas för att sprida läsglädje. Den externa juryn, alltså betyder utanför MTM så att säga, ledd av Johan Anderblad, känd från TV, har beslutat att Läsguldet 2020, håll i er nu, tilldelas Eva Frid och Martin von Knorring. De får priset för kokboken Laga mat i blindo, kokbok för personer med synnedsättning. Kokboken innehåller inte bara recept utan också tips och tricks kring praktiska saker i köket för den som inte ser. Och så här lyder juryns motivering. Eva Frid och Martin von Knorring har hittat ett helt nytt sätt att göra böcker. De har med genuin kreativitet och lyhördhet för läsarnas behov skapat en bok som både ökar möjlighet till läsning på var och ens egna villkor och ger ingredienser till ett mer självständigt liv. Nu har vi med oss Eva och Martin, hoppas jag. Ja, hej! Hallå, hallå! Hej, stor applåd! Hej, vad roligt! Tack så mycket, vi är Tackar, jätteglada. Och jag ska hålla upp diplomet här naturligtvis. Vi har ett sånt fantastiskt diplom, jag ska beskriva det. Det är en ganska stor tavla med guldram och så står det Läsguldet högst upp. Och så står det diplom och era namn, det är undertecknat av Magnus Larsson, vår generaldirektör, och det är också försett med punktskrift. Tjusigt. Tjusigt. Verkligen. Vad roligt att ni är med. Hur känns det? Det känns fantastiskt att ha kunnat inspirera människor till att ta de första stegen, kanske till självständighet och samtidigt kunna inspirera till vidare läsning, tycker jag. Ja, men jag undrar ju direkt, hur fick ni den här idén? Jag visade hemma och pratade om matlagning och kom fram till att det finns inga kokböcker för den här målgruppen. Det finns ju inlästa recept och det finns recept som är tryckta i punktskrift, men det är ju inte samma sak. För de kräver att du ser. Ja, nu borrar ju grannen naturligtvis i väggen. Jag hoppas att ni hör mig i alla fall. Ja, jag tror det. Vad bra. Nej, men recepten som finns före oss kräver ju att du ser. Det står liksom, ja men, titta när det är genomstekt eller titta på färgen på pajen i ugnen. Och det kan ju inte vi göra. Nej. Så vi behöver hitta andra strategier med smak och lukt och känsel och sådär. Ja. Så det fanns alltså ingen sån här. Hur har ni gjort tidigare då när ni har lagat mat? Alltså i kokboken så försöker vi ju att variera, ha så blandat innehåll på recepten som möjligt. Så vi har ju kött, fisk, vegetariskt, vi bakar lite grann. Också enkel fika, alltså sådana saker som att koka kaffe och te och sådär. Alltså sådana här basala vardagsgrejer helt enkelt, framför allt. Som kan vara bra att kunna, men som kanske kan vara svårt att göra för första gången. Ja.
Jag måste ju naturligtvis fråga, får jag fråga den här frågan? Ni behöver inte svara om ni inte vill, men vad ska ni ha prispengarna till? Delar av pengarna kommer att gå till att göra en uppföljare. Ja. Nu ligger den ju lite på is för att det är corona och vi vill ju ha med gästkockar, att det är andra personer med synnedsättning som lagar mat, inte bara vi. Så fort jag ser på corona så kommer vi ju dra igång lite grann att vi antingen bjuder hem personer till våra kök, våra respektive kök ska jag säga, vi bor ju inte tillsammans utan vi har ju varsitt boende, eller att vi åker hem till personer om de bor hyfsat i närheten. För vi vill ju ha med nya recept och nya tips och tricks. Ja visst, och nu har ni redan svarat på min tredje fråga som var just där, har ni några nya bokprojekt på gång? Men det har ni tydligen. Hur får man tag i den här fantastiska boken? Den köper man via mig. Mm. Och jag har telefonnummer 0722 515078. Jag kan vara lite svår att få tag på via telefon för att jag undervisar som lärare och jag har inte telefonen i klassrummet. Så det går bra att skicka ett sms, så ringer jag upp så fort jag kan, eller så mejlar man till mig på evafrid@hotmail.com. Mm. Nej, vi har ju en egen liten adress för kokboken numera. Det har vi. Ja. Just det. Laga mat i blindo@gmail.com. Ja, vad bra. Laga mat i blindo i ett ord. Ja. Jag lägger ut det här i chatten också så ser ni mina kontaktuppgifter. Jätte. Och jag kommer även lägga ut en liten jingle om kokboken också. Mm. Ja. Jo, sen ska vi tillägga apropå vidare bokprojekt. Vi har ju faktiskt en bok till, en Daisy-bok som heter Så ser det ut, där vi har samlat ihop olika ögonreportage som vi har gjort. Alltså allt ifrån hur det går till att gå till optiken via ögonläkare till syncentralen och sådär också. Vilka liksom orsaker till att folk blev synskadade förr och nu. Sån här historisk exposé, också hur lite utblick hur det ser ut i andra länder med synrehabilitering och sånt där. Så den kan man också köpa från oss. Vad spännande, vad roligt att höra. Svarade ni på vad ni skulle göra med pengarna? Ja, en kokbok till var ju tanken. Ja, precis så var jag. Precis, vad bra. Vad roligt. Sen kommer jag skänka lite pengar till en synskadeorganisation i Etiopien också. Jaha. Som heter Bartimaeus Christian Association. Mm. Och delar av mina prispengar kommer att gå till dem. Mm. Deras medlemmar är väldigt hårt drabbade av coronapandemin. Ja. Det är ju hårda restriktioner och karantän i Etiopien då. Mm. Vad roligt. Tack ska ni ha för att ni var med. Vi kommer se till att ni får diplomen så ni kan läsa dem med punktskrift. Härligt. Ja. Jättekul att det är punktskrift på dem också. Ja, visst. Det är klart. Vi är ju myndigheten för tillgängliga medier. Ja, precis. Precis. Vad roligt. Nu har grannarna tystnat. Jag försöker upprepa mina kontaktuppgifter igen här. Ja. Laga mat i blindo, och det är ett ord då. @gmail.com. Mm. Eller 0722 515078. Tack så mycket. Tack ska ni ha. Stort grattis, och jag hör en digital applåd någonstans. Jag hoppas tack att ni... så mycket. Ja, tack själv. Tack för alla fina blommor också. Det är ja, absolut. De står bredvid mig här på skrivbordet. Jag vet inte om de syns i bild, men... Nej, jag ser inte. Eva Frid, jag kan, du... jag kan göra så här. Ja, nu syns de i bild. Oh, ja, det blev bara svart nu. Ja, nu ser vi färger. Åh, vad tjusigt. Ja. Fast de doftar gott. Mm. Det gör de. Okej, okay. Tack ska ni ha. Ha en trevlig konferens. Tack. Hej. Tack så mycket Martin och Eva, och grattis igen. Jag ska säga att det har varit ett jättemycket grattis och hurrarop här i chatten under tiden som vi har haft den här prisutdelningen. Så ni får verkligen känna att vi ger en stor applåd här.
Och Eva, om du har möjlighet så får du gärna skriva kontaktuppgifterna här i chatten. Tack så mycket Martin och Eva. Grattis återigen. Tack, jag skriver tack, nu. Tackar.